För alliansen är extravalet en chans att göra om höstens valrörelse med hopp om bättre resultat än förra gången. Och partierna är fast beslutna att valet ska handla om helt andra saker än det som Sverigedemokraterna vill, nämligen storleken på flyktingmottagandet. När vi nu går in i den här valrörelsen så är det en fråga som väljarna vill besked om. Hur ska landet regeras? Vem har styrkan att kunna faktiskt ta ansvar för Sverige och få igenom sin budget? Det här valet måste ju handla om vilken väg Sverige ska ta framåt. För konkurrenskraft, för fler jobb, för att minska arbetslösheten, för människors valfrihet och för hur vi ska nå ett hållbart samhälle. Här i riksdagen är det omröstning idag igen, som det brukar vara. Men inget är ju som det brukar vara. Och på partikanslierna laddar man redan för extra val. Vi får göra en omstart här efter nyår. Och det tror jag inte kommer bli några problem där. För att det finns en väldig energi att visa att Centerpartiet och Alliansen kan komma tillbaka för att styra Sverige. Både Centern och Kristdemokraterna har börjat mobilisera valarbetare. Och dessutom har det strömmat in nya medlemmar. Ett extra val väcker mångas politiska intresse. Regeringen har misslyckats med sitt uppdrag. Väljarna har nu att verkligen bedöma ett tidigare regeringsalternativ, Alliansen. Och det som nu har för makten i 2 månader. Det gör det här valet mer spännande än någonsin. Men det finns också risker med ett val i mars. Det kan till exempel bli för kallt för traditionella torgmöten. Valrörelsekittet, det blir då det politiska huvudbudskapet om regering och ekonomi. Till detta kompletterar vi med toppluva, handskar och sen såklart en halsduk. Då är vi redo att gå ut och knacka dörr och möta väljarna. Socialdemokraternas högkvarter i riksdagen. Direkt efter beskedet om extraval började uppdateringen. Det mesta är liksom utbytt på våran sajt. Har vi liksom lagt upp ny information på Facebook, Instagram, Twitter. Inom 20 minuter så skulle liksom allt vara på plats. Och Stefan Löfvens inlägg om extravalet på Facebook har redan slagit rekord, hävdar Socialdemokraterna. 4832 människor har delat inlägget hittills. 2 miljoner människor har liksom sett inlägget organiskt. Så det är ju, det finns ju uppenbarligen liksom ett... Folk förstår allvaret i situationen och vill göra någonting. Enligt Socialdemokraterna har man också sett en kraftig tillströmning av nya medlemmar senaste dygnet. Igår kväll blev vi över 100 000 medlemmar i Socialdemokraterna. Det känns jätteroligt. Och över 500 personer bara under gårdagsdygnet blev medlemmar i vårt parti. Det här blir tredje valet inom loppet av ett år. Orkar de verkligen det? Det ska bli jätteroligt faktiskt. Det blir ju en utmaning. Det var lättare att gå på stränder när solen sken än vad det kommer gå att gå när det är snö och kanske lite slask och så. Men vi grejer det med. Men den största utmaningen för Socialdemokraterna blir att besegra alliansen en gång till och dessutom få ett valresultat som förhindrar att Sverigedemokraterna kan orsaka fler kriser. Jag tror att Sverigedemokraternas sanna politik kommer att avslöjas i den här valrörelsen och det kommer inte vara till deras fördel. Och den nya valrörelsen har faktiskt redan startat, sägs det. Ulf Kristoffersson är på Sveriges torg i Stockholm. Vad är det som händer där, Ulf? Ja, det är Socialdemokratiska ungdomsförbundet, SSU, som har startat valkampanj här på Drottninggatan vid Sveriges torg mitt i centrala Stockholm. De har också lyckats locka hit några ministrar. En av dem är Gabriel Wikström, sjukvårdsminister. 108 dagar kvar. Är det inte lite tidigt att starta nu? Det är ett oerhört allvarligt läge som svensk politik nu befinner sig i. Jag förstår att människor, jag förstår att ungdomsförbundare är taggade på att komma ut och prata politik och få till stånd det här extravalet. Hur ska ni klara utmaningen från Sverigedemokraterna? Det är ju de som har orsakat den här situationen. Många tror att stödet för SD kan öka ytterligare. Hur ska ni möta det? Man ska ju komma ihåg att när SD röstade på alliansens budget, då röstade man nej till höjd a-kassa, man röstade nej till sänkt skatt för pensionärer och man röstade nej till ökade resurser till sjukvården och till äldreomsorgen. SD är ett borgerligt stödparti, jag tror inte att de kommer att vinna på det valrörelsen. Krävs det inte också att ni presenterar fler politiska förslag när det gäller hur man ska möta det här ökade antalet asylsökande som kommer till Sverige?
Vi hade ju en fantastiskt förslag till budget som handlar om ökade resurser till skolan. Det handlar om ökade resurser för att hjälpa unga arbetslösa, ökade resurser till sjukvården och äldreomsorgen. Det röstades ner igår. Jag tror att det är en väldigt bra politik att gå till val på. Vi kommer naturligtvis fortsätta presentera politik på aktuella politikområden. Det är det viktiga, för politiken och värderingar måste stå i fokus i det kommande valet.